Ja, Magnus Jakobsson, han avrundar kvällen med att sätta dit egentränare. Två köla Olympia. Magnus Jakobsson har kallblod, det är inte så jättevanligt. Ja, men jag brukar alltid vara med rätt mycket där. Ja, men menar egentränare? Nej, det är mer sällsynt. Hur länge har du haft den här hästen i träning? Sen i höstas någon gång var det väl att komma in och det är en fin travare tycker jag. Det löste sig ganska perfekt i sista sväng. Kände du då att du skulle kunna ta hem det här? Ja, det kändes rätt stabilt tyckte jag hela vägen där. Vad gör den här hästen att han klarar av att vinna travlopp? Ja, och lät för sig. Så att, nej, men jag tror det kan vara lite utveckling i den då. Är det en utmaning att ha kallblod i träning? Ja, det kan man säga. Det, nej, det är väl inte så någon större skillnad. Tycker han springer så springer de och då är det inga problem. Och så länge de vinner så är det helt okej också. Det stämmer. Stort grattis till det här. Tack.